Gabriel, det här brukar jag göra någon gång när man inte behöver ställa några frågor. Jag ska bara låta dig prata. Ja, det är helt underbart, men det är svårt att sätta ord på känslan man har just nu. Det är så många års hårt arbete och alla de som har hjälpt en på vägen och offrat så mycket. Och de här gubbarna och frun min som sitter uppe och pappa och min syrra som är där borta och mamma och min bror sitter hemma och mina kompisar sitter hemma och hejar. Alla stöttat på vägen, men det är de här gubbarna som har gjort jobbet och det är helt underbart. Går det att sätta ord på hur mycket det tar av en energimässigt, kraftmässigt, emotionellt av att ta sig hela vägen fram? Nej, det är svårt att beskriva, men det var 2 månader sedan vi började första matchen mot Nashville. Och det har varit en berg- och dalbana, det har varit tufft. Och gubbarna kämpar igenom skador och allt möjligt. Och det upp- och nedgångarna. Vi har försökt hålla oss jämna som möjligt. Men att förlora förra matchen på hemmaplan och man har chansen att vinna framför våra egna fans, det var tufft. Men vi lyckades resa oss och göra det på bortaplan. Det är helt fantastiskt. Vad känner man? Är det glädje, är det lättnad? Det har varit mycket nerver också, det är ingen snack om den saken. Ja, det är en sån otrolig lättnad. Sån otrolig lättnad. Vi har varit favoriter från dag ett innan training camp och haft mycket press på oss och press på oss själva. Men vi har på något sätt bara, det har bara gjort oss bättre och vi har pushat varandra. Jag är bara så jävla stolt, det är helt underbart. Jag bara längtar tills jag får krama om familjen och jag vill hälsa så mycket till mamma där hemma och måste vi be igen och gubbarna uppskattar allt det stöd. Ja, det är så många som var med på den här resan. Du har där alla där hemma är på vägen upp. Ja, men det, listan är lång. Ungdomstränare Mattias Jonsson, Thomas Storm. På något sätt föddes liksom målet där att kunna vinna Stanley Cup och Matte Jonsson och Stormen har grunden för det och mycket hårt jobb och ja, det finns så många där hemma så att jag kan inte ens börja, men det är 2 stycken jag verkligen vill tacka och har så många kompisar där hemma som alltid har pushat och stöttat och nu börjar tappa rösten och får jag sluta prata. Du får säga en sak till. Hur kändes det att ha den i händerna och hissa den och ta emot den och hissa den? Helt underbart. Den var så jävla tung men ändå så jävla lätt på ett sätt. Så att det var... Nej, jag har fortfarande inte fattat det. Hur blir kvällen? Jag är törstig.